What's up allihopa och välkomna tillbaka till en ny video med Captive Minecraft. Jag är jätteledsen, men jag har fått börja om. Jag läste på om den, för det finns 4 eller 5 olika Captive och just den jag hade valt var buggad. Tanken var när jag slog ner trädet där i början att jag skulle få saplings så att jag kunde komma vidare. För nu satt jag och spelade in, insåg att jag inte fick någonting. Och till slut så hade jag ingen pickaxe, inget svärd, ingenting att komma vidare med. Så jag kunde liksom inte gräva neråt, jag kunde ta mig uppåt, jag kom ingenstans. Så att vi får börja om och vi kör på en ny, denna heter Winter Realm. Så att de första uppdragen är ju i princip samma. Öppna den. Ska även tilläggas, jag har fixat Optifine. Så nere i grottorna så kommer det vara mycket, mycket ljusare nu också. Vilket är helt underbart. Så nu ser man lite saker. Vi kör Getting Wood. Nu hoppas jag att vi kanske kan springa på lite i detta avsnittet med de i alla fall första achievementsen. De som vi redan har gjort. Okej, jag kommer inte upp dit just nu. Då avvaktar vi med det. Vi tar en sån. Vi gör en sån. Vi sätter den. Kan vi sätta den smått utanför? Det gick jättebra. Vi gör sticks. Vi gör en sån. Vi gör en sån. Vi skulle även göra en diamond hova. Yes. Var det ett svärd också? Jag tror inte det var ett svärd. Vi sparar lite på det. Sen kollar vi, för att gör vi svärd så försvinner mer. Jo, time to strike. Då kör vi på den också. Pang. Fick vi ihop lite snabba saker där. Shovel lär det ju inte vara, eller? Nej. Ingen shovel. Det är bra. Och så slipper vi den. Monster Hunter. Min hoe. Getting wood. Vi ska börja. Oh, vi ska börja med att kolla i denna. Här finns journals också. De är lite intressant. De kan man läsa. Dag 18. We finally reached area marked on the map. Today we spent setting up the camp and tomorrow I can begin to dig downwards. Precis. Vi slänger ner dig där igen och dig och ja, vi fick en sån. Höll jag på att missa. Sticksen lägger vi där. Hon kan vi slänga i där så länge. En av dem kan vi slänga i. Nästan vid den kistan redan. Vi kanske ska göra en sån här spade. Bara för att komma neråt lite med här i allt detta. De här sakerna ska vi spara också så att vi kan farma wheat. Det lägger vi in där också. Snöboll behöver vi inte spara för det är enkelt att få ihop. Jag ber om ursäkt. Kom igen så upp. Det här läste jag på om också. Room of Monuments. Det betyder att man ska fixa clay för att göra de här pelarna eller monumentsen. Och med monumentsen så får du extra grejer. Typ som i det förra att när jag klarar ett monument så får man saker uppe på toppen om man säger så här uppe. Så spånar kanske kossor, grisar och så vidare. Jag är ju lite sugen på att ta denna nu. Så att vi får mer såna saplings. Men ni såg, nu fick jag sapling direkt. Vilket förmodligen kommer underlätta. Jag undrar om det finns sten i detta lagret eller om jag måste ner hela vägen dit. Åh! Kista kan vi börja med. Torches med.
Det hade vi problem med i förra videon. Fråga mig inte varför jag gör dem så här. För att det är bara att spara lite plats. Där har vi lite food. Där kan vi sätta dig så länge. Nej, det gör vi inte. Vi sätter den där. För annars så spam klickar man ut sådana. Avalanche has buried my escape route. Root back to the surface without a shovel. I have no choice but stay underground until the winter is over and the ice starts melting. All right. Jag vet inte om det är värt att spara. I och för sig vi kan spara kistan är ju rätt så bra. Plus att vi får de här. Som också är rätt så bra att de sitter här inne i och för sig. För att nu har ju Optifine och nu ser ni det är inte mörkt nere i grottorna överhuvudtaget. Vilket är jäkligt skönt. Att då ser ni lite under jorden också. Men här kommer jag ju faktiskt ingenstans. Så att enda vägen är väl ner, I guess. Sen så gör vi några till bara för att göra en... Då har vi en trappa upp sen liksom. Det var inte där du skulle sitta. Nej, Anders, vad gör jag? Så, nu har vi en trappa uppåt. Nu ska vi farma lite sten. Vi kör från denna trappen så har vi en enkel väg ner sen. Jag skulle vilja få ihop till alla tools plus en furnace. Frågan är om jag ska fortsätta neråt, kanske. Nu hör jag lite mobs, så jag vill inte ramla ner i något hål. För då plantar vi bort oss rätt rejält. Som innan. Det borde inte vara mobs i monumentrummet. Plus på förra servern så spånade det creepers och jag skämtar inte det. I nere i grottan där var så var det 40 creepers. Så att också en stor anledning. Även en bugg skulle jag gissa på. Jag är lite osäker men det känns så. Jag kan fan inte spåna så mycket mobs även om det ska vara svårt liksom. Tror ni jag har tillräckligt nu? Det var gött. Nu kan jag lighta upp överallt men så jag slipper mobs. Här vet jag inte om de spånar men vi sätter ut här med. Och jag har byggt hela trappen fel. Nu kommer vi upp och ner i alla fall. Klantarslet. Just thank you, mår du idag? Mer saplings. Gott att se. Där hade vi den. Vi gör en furnace. Vi ska göra... Vi gör fasiken allting just nu. Bara för att det underlättar så mycket. Så. Hoppsan. Vi sätter ut en sådan där. Vi ska slänga ut en sådan. Sätter den typ där. Vi kan börja med det. Okej, nej, man borde inte bränna sånt, men nu gör vi det ändå.
Den är jag jäkligt nära nu redan. Nuggets, pinnar, de gamla behöver vi inte. Inte den heller. Snö, why not? Vi slänger in lite mer blocks. Jag kommer städa alla mina lådor senare när vi får ihop lite mer grejer. Bränner vi den. Sen kollar vi achievements. Vad har vi mer? Mobslayer, attacker, destroy a monster. Det ska vi göra strax. Bet pickaxe, tagen. Notch apple lär vi väl hitta någonstans, tänker jag. Rails. Wheat, bread, wheat. Yes. Harvest som leather. Så att vi bara fortsätta neråt och köra mobslayer, tänker jag. Eventuellt. Vi kollar. Vad fanns det för monuments då? De kommer jag nog inte åt riktigt än. Nej, de är precis utanför. Vi ska se om vi kan få ihop bara lyckas döda någon mob. Hoppas vi inte att det är lika mycket mobs här som det var på andra. Där var en kista med. Nice. Ut som det är rätt lugnt här vid. Vi plockar lite kol. Oha, där var ett hål. Mob Slayer. Eller Monster Hunter, rättare sagt. Och Iron där med. Det vill jag gärna ha. Det var ju ett par kistor plus kol plus iron. Eller järn, om man säger på svenska. Rätt gott att få tag i. Clay behöver vi ju till monumenten, så det ska vi också plocka. Jag tror att den här är lite roligare med monumenten också. Jag tror inte det fanns på den gamla, eller på den andra. Stu. Nice. Visst, varför inte? Jag tror jag plockar på mig mycket grejer nu alltså. Mer clay. Det är taget. Här kan vi få faktiskt en flint. Om vi har tur. Så vi kommer till den nether sen. För givetvis så ser man gå dit. Det är inte superviktigt och jätte... Behöver inte vara supersnabb på det liksom, men... Det är något vi ska ha senare i alla fall. Här var ju massa. Där fick vi flinten. Boop. Boop. Se om det har kommit något mer träd högst upp. Nu har jag ju tillgång till två typ yellow stained. In med dem, in med dem, ut med dem. Fluffarittan bingo. In med den. Där kan vi sätta dem. Så gör vi en blocklåda bara för att det blir lite lättare. Så, vi tar ut dem igen för de kan vi behöva. Och så kanske lite sån cobble i sig. Nuggets. Bone meal. Är ingen dum idé. Det är ju block kan vi säga. Food, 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 food. Typ. Flinten kan vi slänga in också. Så. Vi tar den.
Kommer vi åt här nu? Yes, det gör vi. Den med. Yes, det gör vi. Det är skitbra. Då kommer vi kunna börja farma också. Men så kommer det ju is här, så vi behöver göra lite så här. Gör vi så, så kommer det inte spåna någon... Eller då förvandlar det inte det till is, liksom. Sorry, vill inte ha ett hål mitt i marken. Den och den kan vi ta. Röd har jag, men inte gul blomma. Det är lite synd. Sätt den där för att vara på säkra sidan. Vi tar bone meal. Så fick jag bara en. Så jag kan inte göra en... Jag kan inte göra bröd än, men vi är nära. Vad... Ingen kista. Jo, titta. Och nya saplings oak med. My shovel broke today, but I found an ancient monument buried deep in the snow. If I just had some hardened clay blocks and dice, I would surely restore them to their original state. Yes, det är tanken. Det är tanken. Då kör vi ut det och så slänger vi in mer mat. Vi slänger in dig, för det behöver vi inte. Den behöver vi inte. Snowballs. Blablabla. Vet inte vad jag ska göra med. Vi sparar den då. Och vi ska... De behöver vi inte. De lägger vi där. Så. Vi ska fortsätta plantera träd. Och som ni vet kan man plantera jämt varandra. Det är mycket bra, mycket bra. Ingen mer som vi kan ta. Den är ju på min sida. Borde jag kunna ta. Vi ska kolla monumenten. Kan det vara att vi kan klara någon? För det var gul och röd. Då borde vi kunna klara en sådan också. En monument. Vi ska ha dem. Vi ska ta den. Är det bara så, va? Lay. Den får få hardened, så måste det inhäva. Jag ska inte göra en iron hoe, för det är helt onödigt. Men en pick och ett svärd tror jag vi slänger ihop av iron. Hoppas inte att jag behöver det just nu till något annat. Diamond hoe. Iron gear. Stuffs. Iron gear stuffs. Behöver en wheat till. Vi tar en poppy och gör en... Die av det. Harden clay. Mycket bra. Vi behöver bara 3 av den. Vi gjorde 4. Det kanske var slöseri. Det får vi inte hoppas. Vi hoppas att det går ändå. Nej, jag behöver ju 8. Ja. Håller den på med? Nej, det gör den inte. 4 till behöver vi. För att göra. Röda. Om jag inte är helt ute och cyklar. Kom igen. Vad har vi mer? Det ser ut att den inte brinner samtidigt som man... Pigsfly. Cowtipper. Hardware. Travel minecart. Den pratade vi om sist. Fish. Fishy fishy. Return to sender. Göra bröd och klara en monument. Det är det typ det vi kan göra nu. Vi kommer snart avrunda avsnittet. Tyvärr, och jag är jätteledsen för detta, att ni får behöver se. Det blir nästan som dubbelt, men jag hoppas att det går bra ändå. Att vi kommer vidare på detta i alla fall. På denna serien. För här tror jag inte det ska vara buggat. Plus att det är lite roligt med monument och grejer. Så här gör vi rött, va?
Yay. We going down. I'm yelling timber. Woohoo! Monument completed. Sen då? Behöver jag is till något? Fast de går inte att breaka, va? Nej, de behöver man silk touch. Och det är ingenting vi har nu. A mushrooms. Och arrow of healing. Alright, alright. Länger vi den där då så länge. Beetroot soup. Sure. Det har vi koll på där. Kan inte mitt träd växa? Då kommer jag kunna farma dem sen. Vi ska gå ner och leta lite Iron Man. Sen är snart avsnittet slut. Se om vi hittar mer Iron. Iron. Han har spånat mobs nu, så nu får jag vara försiktig. Var är trappen? Den är här. Bara så jag vet var jag går någonstans. Då kan vi fortsätta ner typ här. Jag vet där. Hade jag kommit längre, men det är bara för att jag ska ha koll på trappen var den är någonstans. Vi hör fler moms i alla fall. Som att det är inåt här någonstans. Där var något. Här behöver jag ju torches egentligen. Och så plockade jag inte med mig kol. All kol ligger där uppe. Underifrån kanske. Eller mitt i. Oh, jäklar vad mobs. Jag tror det är spånens fel som står där borta kanske, men... Nu får ni börja dö alltså. Jag har inte tid med mig. Oh, gul! Då kanske vi hinner klara en till monument. Behöver jag den? Är ju frågan. Jag kommer inte åt kisterna. Fasiken. All right, du får stå där lite till. Kista där. Om vi inte heller kommer åt. Ägd. Okej, vi springer upp och gör sista monumentet. Sen avslutar vi detta avsnittet för idag. Så kan vi fortsätta på denna serien sen. Återigen, lämna jättegärna kommentarer med tips. Vad ni tycker och tänker kring ja, hur man kan klara, vad man kan klara och så vidare. Lämna även idéer och skriv gärna om ni tycker om den här. Detta spelet eller denna serien eller vad vi nu ska kalla det. Jag har inte tillräckligt med clay, hörni. 6 av 8. Det var ju störande, för de här kan jag inte färga om, va? Jag tror fasiken inte det. I så fall klarar vi inte det denna gången. In med den, in med den, in med den. Den kan vi ha där, diorite. Jag behöver inte vara här i. Nu har vi ju organiserat detta. Borde jag. Vi ska se om det går. Men jag tror fasiken inte att det går. Alltså. Väx nu då.
Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Sista. Ping, bang. Om vi gör så här, bara testa. Typ. Låt inte det gå när man inte har en die på sig. Nej, det går inte ändra färgen på det. Ifall jag har fel så skriv det i kommentarerna så vet jag. Men vi slänger in det här så länge för att jag tror vi kommer hitta mer clay snart. Mina vänner, jag tackar så jättemycket för att ni har kollat på detta avsnittet. Glöm inte att lämna en kommentar som sagt. Glöm inte att tumma upp och glöm inte att prenumerera om ni är nya. Detta kommer vara en serie som håller igång hoppas jag, så länge inte det buggar eller att det händer någonting med servern och så vidare. Och så länge ni tycker det är kul, så länge ni lämnar tips och idéer och hjälper mig, så ska vi nog klara av detta tillsammans tror jag. Ni är bäst. Ha det gott, hej!